Inom anestesiverksamheten arbetar vi ofta jourtid och ibland händer det att vi får in patienter med riktigt svåra symptom och en hotad luftväg. Jag heter Johan Ullman, arbetar på Karolinska sjukhuset. Sedan 30 år jag har ägnat ungefär 25 år åt head neck anestesi. Idag ska vi prata om anestesi hos patienten med hotad luftväg. Vi börjar med några citat ur en ganska gammal publikation, men de gäller ännu idag. Där står det att airway management is a practical matter. Vi måste träna detta för att kunna klara våra akuta patienter. Och ni ser också som står på nedersta raden här att many techniques are described, men det viktigaste är att hitta den individuella patientens behov. Vad börjar vi då när vi står på akuten eller på traumarummet eller på operation med? Vi har fått en patient med klara symptom, vi är ensamma, vi behöver söva den människan. Det viktigaste är att göra en preoperativ undersökning och då ska vi använda våra moderna tekniker. Vi ska använda CT-bilder om de finns. Finns det inga CT-bilder ska vi nog fundera på att låta patienten gå till CT. Vi ska använda fiberoptik för att undersöka patienten. Vi använder videolaryngoskopet som vi nu har i verktygslådan sedan många år. Och vad är det vi ska fundera på? Jo, det är patologins nivå, volym. Hur är det med densiteten, eftergivligheten i vävnaden? Är patienten strålad? Är det ett hematom eller ett ödem? Finns det mycket blödning och sekretion så kommer det försvåra vårt arbete. Det måste vi ta hänsyn till. Och så anatomins kurvatur. Behöver vi ett rakt instrument eller ett rundat instrument? Det är ett par kärnfrågor som vi måste tänka oss för innan vi börjar. Kan vi placera en laryngsmask? Kan vi maskventilera? Kan vi intubera? När vi har tänkt igenom det här så återstår i stort sett fyra alternativ. Fiberoptisk intubation i lokalbedövning, sedering. 2. Videolaryngoskopi, lokalbedövning, utmärkt teknik. 3. Det ska vi hålla tillbaka med lite grann, men det är generell anestesi och direktlaryngoskopi. 4. Trakeotomi, lokalbedövning. Vanligtvis så väljer vi något av de här 1, 2 eller 4 alternativen. Och det är säkra metoder där patienten andas själv. Vi kan lirka in en tub och allting är frid och fröjd. Sen söver vi vanligtvis patienten. Vi är vana vid att titta på checklistan innan vi söver en patient. Och här finns en liten ruta som är markerad med rött där vi tittar på typ av utrustning. Har vi rätt instrument? Behöver vi till exempel ta in våran luftvägsvagn och så vidare. Efter att ha arbetat med de här patienterna ganska länge så har vi på Karolinska sjukhuset skapat en egen liten checkruta när det börjar bli svårt. Och här ser ni en trappa med 3 olika nivåer. Steg 1. Vi måste tänka på oxygeneringen. Vi kanske ska ha en intubationsledare, videolaryngoskop. Vi ska ha luftvägsvagnen. Det är fortfarande patient som är hanterlig, men vi behöver öka nivån på utrustningen. När vi kommer till steg 2, som ni ser i mitten, börjar bli lite knepigare. Vi har kommit fram till att vi behöver en vaken intubation. Och när vi gör det, eller när vi startar, så tycker jag att man ska konsultera öronkollegan. Alternativt se till att öronkollegan är på plats när vi börjar. Sen har vi en nivå 3 som faktiskt är kanske den mest intressanta. Samtidigt så börjar vi komma upp i en risknivå som är avancerad får man nog säga. I steg 3 så ska vi nämligen söva en patient som egentligen borde vakenintuberas. Men av flera orsaker så klarar inte patienten det. Det kan vara någon som är hypoxisk, desorienterad, dement. Vi har flera orsaker till att en patient inte kan göra det som vi absolut mest önskar. Vi måste alltså söva. Där är det en speciell situation där vi har patienten på operationssal, tvättad på halsen, bedövad, upplagd för koniotomi, kirurgen på plats, men vi ska söva och se om vi klarar detta. Jag återkommer till det lite senare. Hur bedövar man en patient? Om vi tittar på bilden här så ser vi att vi ska bedöva näshålan, vi ska bedöva munhålan, vi ska bedöva oro och hypofarynx och även stämbandsplanet och trakea. Man kan använda olika läkemedel för sedering.
Det viktigaste är lokalbedövning med spray eller gurgling eller hur man nu beter sig. Om vi ska sedera propofol, dex eller remifentanil spelar inte så stor roll vilket läkemedel vi väljer, men vi måste veta att vi ger rätt dos, framförallt inte för mycket. När vi går vidare och väljer instrument så finns det principiellt tre potenta instrument för de här uppgifterna. Det här är svåra patienter. Vi har flexibla endoskopet, vi har direktlaryngoskopi, det vill säga den gamla traditionella tekniken, och så har vi videolaryngoskopet. Jag ska gå igenom lite olika egenskaper hos de här instrumenten. Om vi tittar på det flexibla endoskopet så har ju det stora fördelar med att det just är flexibelt. Det är smalt och det utövar ett väldigt litet tryck på patientens anatomi, vilket kan vara skonsamt. Det är ett jättebra instrument, men det finns vissa nackdelar. Det är känsligt för blödning, sekret, och då får man dålig bild och så kan man inte fortsätta. Det öppnar inte anatomin, det vill säga om en patient är komprimerad och man sätter ner ett fiberskåp så blir det inte ett dugg lättare att andas. Kanske till och med blir svårare. Sen ska man komma ihåg att fiberoptisk intubation är faktiskt en relativt svår teknik om man har en patient som är trång. Och det är då vi behöver instrumentet. Har vi en patient som är rymlig i anatomin, då är det lätt, men då behövs inte tekniken. Så att det innebär att när vi väl ska använda detta, då kommer det vara knepigt. Vi tar nästa instrument som vi alla har växt upp med, direktlaryngoskopet. Och här ser ni överst ett klassiskt Macintosh-blad. Och nederst ett rakt instrument som har vissa fördelar. Men gemensamt för de här är att de öppnar anatomin. Det vill säga en patient som är för trång och har svårt att andas kan faktiskt få lättare att andas när vi sätter ner instrumentet. De här instrumenten är ganska okänsliga för blod och sekretion och därför så är det bra bildkvalitet eftersom vi ser själva. Och vi får ändå betrakta laryngoskopi som en förhållandevis enkel teknik eftersom vi har tränat sedan vi började med anestesi. Begränsningarna då? Ja, vi behöver en munöppning som åtminstone är 20-25 mm för att kunna arbeta och intubera. Om man gör detta vaket på en patient så är det ganska mycket stimulans från instrumentet eftersom det trycker hårt på vävnaden. Videolaryngoskopet då, ett utmärkt instrument för de här svåra patienterna. Om vi tittar på listan av fördelar så är det framförallt en god anatomisk presentation. Vi ser vad vi gör. Vi öppnar anatomin med instrumentet. Vi kan välja olika kurvaturer beroende på vilken patologi som patienten presenterar. Trycket på vävnaden blir mindre eftersom vi inte måste displacera tungan ventralt lika mycket. Videolaryngoskopet är ett utmärkt instrument. Nackdelen är att det är förhållandevis känsligt för blod och sekretion. Så har man en pågående blödning kan det bli knepigt. Nu kanske det är så att vi har sövt en patient och jag vill bara poängtera att vi måste anteckna i journalen vad vi har gjort och inte bara Cormac-Lehane-klassifikation, för det gäller inte med den här nya tekniken som vi har introducerat de senaste 20 åren. Det här är ett exempel på hur man kan dokumentera vyn i laryngoskopin, svårigheter eller tricks och framförallt vilken utrustning använder man. Vilket videolaryngoskopblad, vilken ledare, vilken tub, vilken del i munnen gick man in, höger, vänster mungipa och kanske hur var patienten positionerad. Det här är någonting vi måste ändra i vårt beteende. Vi kan inte fortsätta med Cormac-Lehane-grad när vi har bytt teknik.